Det här är en rid- och köranläggning. Mm. Det här är den en köranläggningen på Gotland som har all disciplinerna på samma ställe. Just det. Mm. Mm. Finns ingen annanstans. Mm. Så vi kan gärna gå runt lite om ni vill. Jag kan rida härifrån för idag. Nej, jag tyckte nog inte att det var jättekrångligt. Mm. Men det tar tid då. Mm. Jag är pensionär så det går bra. Då har man ju ingenting att göra. Nej, just det. Då är man bara fullt sysselsatt. Det är ju kul att få visa upp den här anläggningen när det nu har blivit så bra. Ja.